Αριά! Χάλι! Det var du som kom i morse som hade bokat biljetter. Och på matchlistorna. Kan du vara snäll och komma till sekretariatet? Vi har glömt både klubb och namn på dig. Snäll och kom till sekretariatet. Tack. Du som hade bokat biljetterna så skulle du iväg idag. Vi känner igen dig när vi ser dig. Och till alla lediga domare, ni kan börja och äta på ert vanliga ställe. Det är bara att ta sig dit. Däremot fortsätter vi i det ett tag till.